Efter 7 år som Swedbanks vd sparkades Mikael Wolf i veckan och fick gå på dagen. Wolf misstänks ha begått brott mot marknadsmissbrukslagen och utreds av Ekobrottsmyndigheten efter att en visselblåsare slagit larm. Men i en intervju med Dagens Industri idag uppger Wolf att han tror sig veta vad anklagelserna handlar om och att det är han själv som är visselblåsaren. Ja, men det handlar ju om hans pensionsdepå och hur den har förvaltats. Och det här har tydligen enligt Wolf, då har ju reglerna ändrats. Och affärer har gjorts som han inte borde göra i så här stoppbolag eller bolag som han inte skulle göra affär i. Vad som är anmärkningsvärt är att enligt Wolf ska styrelseordförande Anders Sundström ha vetat hur det låg till. Dessutom är fler ur ledningen berörda, men bara Wolf ska anmäls utifrån vad som nu är känt. Det är många frågetecken kring varför Mikael Wolf tvingades bort från Swedbank. När kan vi få svaren? Jag tror det kommer ta ganska lång tid. Det är ytterst sällan i de här fallen när det gäller marknadsmissbruk som det väcks åtal. Så att kanske så får vi kanske inte ens får något svar heller på vad det var som egentligen hände.